efter 5 minuter till start. Kör. Utifrån 7 Ivar Pace tar hand om täten, följt av 6 Snowy Me. Sedan följer det bakom 1 Sultan Norrgård. Liksom 3 Isaac Journey som är med nu som tredje. Galopp för 6 Snowy Me. 3 spår, 8 gentlemen sist och så testar 3 Isaac Journey mot täten. Här ny leder på vårt långtid med 3 Isaac Journey. Bit ner i andra spår till 4 Diamond Sid som följs av 2 Krut Knut. 500 meters passering med nummer 3 Isaac Journey på 1.18. Längre ner 9 Fade to Black Ås som är 3 i andra spår. Där bakom 10 Beltra Celine. 11 Conrad Launcher. Invändigt läge 5 Heart Jubb. Där har vi också nummer 14, Carlos Messi, 13, Conchon in, liksom nummer 12, Gambino Brick och 15, Cash Cowboy. Då testar via tredje 9, Fade to Black Ås som är på väg fram. Det är till 3 Isaac Journey som leder till 1000 meters passering på en 18,5. 3 Isaac Journey i täten här ut på slutrundan, nu i sällskap med 9 Fade to Black Ås. På gång i tredje spår nummer 13, Conchon in. Som drar tåget i tredje spår och med sig 12 Gambino Brick, 15 Cash Cowboy. 11 Conrad Launcher med i tåget också när vi ska ut på den bortre långsidan. Anförda av Jorma Kontio, 3 Isaac Journey. Som leder med längden till 7 Ivar Pace, galopp för 13, Conchon in. 7 Ivar Pace är i rygg på ledaren 9 Fade to Black Ås, 1 i andra spår. Andra ytter 4 Diamond Sid. Vi har nummer 8 Gentleman Sisu på gång i tredje. Där bakom också nummer 5 Heart Jubb. In i den sista svängen på gång i vida spår en bit ner nummer 10 Beltra Celine. Men vi har där framme nummer 3 Isaac Journey som leder. Gör det med 9 Fade to Black Åsnet på utsidan. Vi har vidare i tredje 8 Gentleman Sisu. Vid upploppets början, 3 Isaac Journey leder 9 Fade to Black Ås provar. Det är fortfarande nummer 3 Isaac Journey, 9 Fade to Black Ås. 8 Gentleman Sisu är också med, det är 3 hästar det står emellan. 3 Isaac Journey, 9 Fade to Black Ås, 8 Gentleman Sisu. Det är 9 eller 8, det är hårt!
Segern gick med liten marginal till Gentleman Sisu och till Mats Ljus. Grattis till seger, Mats. Tack. Ska du ta oss igenom loppet från din sida för de som inte hade koll på den här skrällen? Ja, vi började ju från åttonde där och det var då fortsätta en bit på innerspår och hade ju kunnat gått ut på en gång. Men ja, ville chansa lite grann och få hyggre position. Och sen kom vi ut i andra spår, 900 kvar och sen fick han göra jobbet. Ja, vad var feelingen då? För det var ju inte någon av de mer betrodda hästarna. Vad hade du för känsla? Nej, men jag sa det till någon innan här att jag trodde på rätt bra chans med den här idag. Men nu hade han spår 8 så det ställde till en del. Då. Men han var jättefin förra gången i Rättvik och satt fast med vinstkrafter. Så det kändes inte helt hopplöst på förhand faktiskt. Så rör ni någonting efter mållinjen här, du och Marcus, eller åker man i sin egen värld? Ja, han frågade hur det gick och jag sa väl att jag inte riktigt visste. Jag hade väl är kanske... du ärlig då när du säger det där eller har du andra känslor i kroppen? Jag hade väl kanske lite feeling för att vi vann, men det känns tråkigt att säga att man vinner och så förlorar man. Men det var en rejäl insats måste jag säga. Ja, men det var det. Han fick ju gå först i tredje sista 600 meter, så var bra. Härligt. Grattis, Mats. Tack. Jag är ägaren här också. Jag vet inte om Lim vill prata lite grann så man får passa på att säga grattis i alla fall. Grattis, Lin. Tack. Han är bra du när han är bra, om du förstår vad jag menar. Ja, han är... Det är riktigt kämpe. Vad kände du inför loppet idag? Vart hade du han? Nej, men han var ju jättebra förra gången. Men sen har det varit lite hårt hemma och jag körde världens fjuttpass med han i måndags. Och så tänkte jag, undrar om jag ens har tränat. Lite osäker var du. Ja, ja, men jag är alltid osäker. Det har ju liksom gått... Jag har inte vunnit lopp på över ett år. Det är det ett år sedan? Ja. Men det är så härligt att det inträffar. Det är så jävla roligt. Och han är rätt duktig killen i solken där ja, också. Ja, man kan vara trygg då när han kör. Det är ju så. Ja. Stort, stort grattis och bra jobbat. Tack snälla. Här kommer segerdefileringen. Mats Ljusen som vinner med Linns Gentleman Sisu.